2339 för matte 2B, matte 2B ser vux och 2439 för matte 2A. Summan av två tal är 26. Det ena talet är x. Vad skulle vi skriva uttrycket för det andra talet? Så om det är 26, summan av dem, det måste vara, den andra måste vara 26 minus x. Därför om det här är x plus den här, så får du också 26. Skriv en funktion för talens produkt. Så har du första talet multiplicerar med det andra talet. Nej, 26 minus x. Och vi skulle beräkna maximala produkten. Och maximala produkten är skillnaden hela tiden är mitt emellan dessa punkter, dessa x. Så vi räknar först om vi har produkter, precis. Och vi har x, 26 minus x är lika med 0. Så produkten av dem är 0. Då har vi x av 1 är lika med 0. Och den andra är, om jag flyttar den på andra sidan, vi gör så här. Och sen plus x, så har vi x, den här är 0, är lika med 26. Alltså x av 2. Och i mitten mellan dessa x-värde så hittar vi symmetrilinjen. Så symmetrilinjen ser ut så här. 26 dividerat med 2, så har vi 13. Och den maximala produkten måste vara, beräkna den maximala produkten. Vi ska titta på så här. Vi ska titta här nu. 13 multiplicerat med 26. Minus 13. Så har vi 13 multiplicerat med 13. Vad blir det? 169. Om jag kommer ihåg. Jag har räknat det många gånger. Så det måste vara 169. Så den maximala produkten är 169.